Lindström tar pucken, Gunnler framför kassen. Kovacs. Returen, det är öppet mål för Lundqvist, men den går inte. Jo, den går in! Den går in för Luleå, Nils Lundqvist i numerärt överläge. Viksten tar pucken. Viksten spelar för Rino som spelar in i mitten och pucken går i mål. Ska vi se. Ja då, Ilomäki. Trötta Färjestadspelare nu, Ilomäki. Det är bra spelat för Isak Brännström. Och Luleå leder 2-1. Fastnar på Sundell. Blam. Viksten hoppar undan. Viksten in framför Lassinantti och pucken i mål! Första stolpen. Farley. Engsund. Där borta är Farley. Och då leder Luleå med 3-2. När Austin Farley lämnar sig. Det är läge för er att göra det nu. Vila lite och komma med fräscha kroppar till träningen i veckan. 100% enig. Vad känner du annars att det är anledningen till att ni förlorar den här matchen ikväll? Men vi vet ju vad vi möter och sen har vi väl inte riktigt det där kommando till första där vi brukar komma ut hårt och kunna liksom ta kommando även på resultattavlan. Det tänker jag. Sen när matchen har sin gång så det jag var inne på i pausen där att så fort vi har kvitterat så får de ta ledningen direkt så att säga. Mm. Och sen, nej men vi försökte sista, men nej, någonstans så det är klart att kanske lite mer kräm i kropparna skulle ha behövts, ja. Och Luleå i ledning är ett ganska svårspelat lag också, för de gör ju konsekvent samma sak, försöker göra i alla fall rätt ofta. Ja, helt enig, och det är naturligtvis någonting vi har pratat om på förmiddagen här också inför den här matchen, va. Så att, och i det här läget vi befinner oss i som lag just nu så har det varit en absolut nödvändighet att liksom kunna haft det på resultattavlan och liksom haft en känslan att hela tiden haft någonting att gå på, även om vi även ett mål är väl inte hela världen, va? Men nej, kort och gott, vi mår bra av 2 dagars ledighet. Då säger vi så, njut av de timmarna. Tack själv.